Hallå alla fiskare! Idag tänkte jag visa en riktigt bra produkt. Den har jag använt ungefär ett års tid. Och det är Berkley Soft Bait Binder. Om man metat känner man igen den här typen av väskor. Det är en väska med en massans små plastfickor inuti. Där man kan ha mycket tillbehör. Den här väskan finns i två storlekar. En liten och en stor. De ser likadana ut på insidan i princip. Och om man öppnar den så sitter det som massor av plastfickor med zippstängningar. Och den här stora väskan har jag sorterat så att här har jag mycket av mina abborrbeten. Och det är framförallt Berkley Power Bait som jag har in här. Till exempel jag har en sida med Power Worms. Sen kommer det här en sida med Rocket Cross. Här är en sida med mindre Dropshot Minnows, Jig Worms och så vidare. Jag har alltså sorterat upp många av mina favoriter. Och har dem lättöverskådligt men sorterat i de här fickorna. Och sen längst bak så kommer också en nätficka på insidan. På den kanten. Och på den här kanten så är det massa små plastfickor. Och i de här små innefacken har jag sorterat upp till exempel mina Berkley EVG offsetkrokar. Mina dropshotkrokar och så vidare. Och så har man också en stor... ett stort fack här på framsidan där jag har ännu mer små tillbehör som extra sänken och vikter och tassar och allt vad det kan vara. Och ofta när jag fiskar abborre så tar jag just med mig den här väskan och så kanske en liten låda med typ blysänken eller en liten låda med jiggskallar. Fantastiskt bra produkt tycker jag. Även den lilla är riktigt bra. Den ser väldigt lik ut men det är inte riktigt lika mycket plats i den. Och till exempel i den här lilla Soft Bait Binder har jag många olika typer av instant spinnerbaits som jag har gjort. Och jag sorterar upp dem efter färg och vad det är för sorts sked. Där ligger till exempel stora willowblad, här ligger ett fluted indiana och så vidare och så vidare. Och så har jag också lite tillbehör i den här som här är några svartsonker knappvikter och stora offsetkrokar och lite såna här saker. Så vill du ha en riktigt bra produkt? Då tycker jag ska kolla på Berkley Soft Bait Binder. Det är alltså en produkt som hjälper dig att hålla ordning i båten. Och jag kan säga att det finns inget bättre än att sitta hemma och knyta tafsar en kväll. Fylla upp den här 40 tafsar. Och sen har ni så att ni klarar er under många månader framöver. Så riktigt bra pryl att ha liggandes i båten. Ordning och reda och mycket tillbehör på ett ställe. Och som vanligt när det gäller alla de här produkterna så är det upp till butikerna att bestämma vad de vill beställa hem från AB Garcia. Finns inte den här produkten i din lokala butik, be dem beställa hem den. Alla butiker som har AB Grejer kan köpa alla saker ur sortimentet. Skitfiske på er. Vi syns på sjön.